ni där uppe pratade om en annan väldigt, väldigt bra grej. Och det är informell och formell makt. Att man kan ju vara chef för en organisation. Om man till exempel är, jag vill säga gruppchef, för det är gruppchefens roll vi pratar om här. Men om man är gruppchef, då är man alltså utpekad att det är den här personen som är chef. Alla vet om det. Har förmodligen lite mer guld här uppe eller här nere, beroende på om man är armén eller flottan. Men om gruppen inte gör som den här personen säger, har den då någon faktisk makt över gruppen? Tveksamt, eller hur? Då kan det poppa upp en informell ledare. En person som gruppen tycker mycket bättre om och som funkar bra som folk som gör som man säger. Ibland så kan man alltså utnyttja det här att du har en formell chef som tar all skit uppifrån. En informell chef som får liksom, som har hela gruppen med sig och som samarbetar de här två. Så kan det funka jättebra. Men det är skillnad på formell makt och informell makt. Man brukar prata om att en chef, det är en person som har blivit utpekad. Det är den formella makten. Men att en ledare, det är en person som får med sig folket. Man leder. Är ni med på skillnaden? Så, det finns lite olika typer av ledarskap. Det finns precis lika många hyllmeter om det här som allt annat. Så jag har plockat några jag tycker verkar lämpliga. Om vi börjar med icke-ledarskap. Det är egentligen minimal mängd ansträngning för att kunna hålla ihop gruppen. Att göra så lite som möjligt, fatta så lite beslut som möjligt. Utan liksom bara begränsa skadan som sker. Man bara sitter kvar och låtsas som ingenting. Ett exempel på det här är livet Clockbottom. Är det någon här som var på det livet? I alla fall. En lång historia kort. Nordstatssoldaterna går in i byn, tar över den. Och vips, så när vi har tagit över byn och så, ja, nu ska vi live ockupation, så tar de högsta befälen. Ja, de jackar på sina egna personliga intriger och börjar jaga pengar och kontrakt och grejer. Vad gör soldaterna? Det blir liksom ett vakuum. Att, vad ska vi göra? Ska vi bara drälla runt här eller vad händer? Man liksom vet inte vad man tar väg. Det är ett icke-ledarskap. När du gör ingenting mer. Eller det är bara luft. Ett annat exempel är gardet Silverdrake från Illyria för ett antal år sedan. Där i princip samma sak händer. Att ett par personer drar ihop en ganska stor livegrupp på kanske 15 personer. Och huvudpersonen i gruppen är borta 75% av tiden ute i skogen på egna intriger. Second in command är ute i skogen kanske 60% av tiden på egna intriger. Och den personen som är tredje in command har aldrig varit på live förut och bara, shit, vad gör jag nu? Det är icke-ledarskap. Behöver inte vara sammankopplat med fysisk frånvaro från gruppen. Men att till exempel att inte fatta beslut om vad man ska göra. Konventionellt ledarskap, egentligen sammanfattat piska och morot. Det är kakan här och påken här. Handlar mycket om att du vill ju få truppen att göra som du vill. Så att locka dem med saker och hota dem med saker. Lite samtidigt. Gör de någonting som de verkligen inte vill, då får man ta till mera piska. Och ibland så mera morot. Exempel på det här är till exempel Gökungarna. Vi ser Gökfänriken där med surmin och handdocka. Som är ett från Granland 2. Som var ett förband med tvångsrekryter. Där det var väldigt mycket piska. I princip barn och ungdomar som man har liksom. Det ska bli soldater. Du får ett svärd, du får en sköld, du får en hjälm. Så nu ska vi gå och slåss. Mycket piska, mycket morot. Det är lätt att man använder för mycket piska i många organisationer. Så fort någonting inte går som man vill, då tycker man att man ska ta i med hårdhandskarna. Det är inte alltid det fungerar så bra. Det är också det här som många personer faller tillbaks till när andra typer av ledarskap inte funkar. Då är det liksom morot och piska, morot och piska. Frågor så långt. Glasklar. Underbart. Och så finns det något som heter utvecklande ledarskap.
Där går det mer ut på att du vill ha motiverade soldater. Du vill ha folk som själva driver sig själva, ser till att allting blir gjort. Du vill ha folk som tar ansvar. Du vill ha folk som inte bara gör som du säger, utan du vill ha folk som gör som du skulle ha gjort om du varit där. Du vill ha folk som följer din egen eller organisationens värdegrund. Det vill säga som inte plundrar, bränner, stjäl saker, slåss med varandra, slåss med andra, förnedrar andra, plågar, fångar och så vidare. Utan du vill att folk följer med i din värdegrund. Jag måste inte gå mot värdegrunden. Förlåt? Måste det. Nej, men som exempel. Som sagt, jag är yrkesmilitär. Det här är normalt saker som man inte gör i krig. Om man, hypotetiskt, skulle vara ett befäl som är i allra högsta grad intresserad av att plundra, bränna, mörda. Ja, då kan ju det vara en del av det. Absolut, absolut. Ett exempel är gardet på Elerias Warlife. Jag var med som underofficer. Jag spelade underofficer. Där vi har lagt ett antal tillfällen innan livet på att träna in hur vi vill att folk ska göra i olika situationer så att folk blir mer självgående. Så att folk kan fatta egna beslut utan att chefen behöver vara där och stå bakom och säga att det där ska vi göra. Utvecklande ledarskap är någonting som tar betydligt mer tid att skapa. Och det kräver mycket mer förtroende mellan befäl och soldater. Det är därmed, inte riktigt man kan säga att det är svårare, men det kan kräva mer energi att skapa och upprätthålla. Sen finns det ju fördelar och nackdelar. Som jag sa, utvecklande ledarskap. Vad tror ni, vad är nackdelen med det? För självgående. För självgående, skulle kunna vara. Om man inte litar på sin ledare. Ja, ja, då är det jättesvårt. Att göra som ledaren skulle ha gjort och så vidare. Det är kanske mindre konfliktspel i gruppen. Kanske. Inte nödvändigtvis, men absolut. Det finns en risk för otydlighet och en osäkerhet i vad som ska göras. Skulle kunna vara, men det kan ju vara så. Med utvecklande ledarskap, då är det snarare så att chefen har sagt att jag vill ha saker och ting gjort på ungefär det här sättet. Mm. Och truppen är så pass välutbildad att de vet vad chefen menar. Om chefen säger att jag vill ha kontroll över den här byn och jag vill se till att det inte kommer några fiender där inom, så kan truppen veta att ja, men okej, då vet vi att vi ska ha ett antal posteringar, vi ska göra på det här sättet så att chefen inte behöver lägga sig. Det glider in lite grann i någonting som kallas uppdragsmetodik som vi inte ska prata om idag. Hade ni några fler frågor där uppe? Nej, jag tror att det måste ju vara geografiskt. Livegruppen måste ju vara geografiskt nära andra så man kan träffas och träna upp det här och utveckla det. Det är ju lite svårt att man har folk som. Och det kommer vidare till nästa punkt. Det tar tid. Det tar mycket tid. Jag tänkte säga det att den största fallgropen är väl det. Det är svårt och tidskrävande. Kräver förberedelser och kräver att man vågar lita kanske både på sig själv och på sin grupp. Att man absolut vågar lita på att det jag gör nu kommer gruppen göra något bra. Absolut. Det är den svåraste varianten. Det ställer stora krav på att den som är ledaren är ett föredöme och inte gör andra saker. Vi kommer att prata föredöme lite mer lite senare. Om vi tar lite snabbt då. Någon som kan komma på några bra för- och nackdelar med konventionellt ledarskap och kickledarskap så vi kan jämföra lite grann. Det lät ju som att bara det var liksom förväntningarna på de här ledarskapen som blev fel. I de här, vi hörde några exempel. Mm. Men om det är en lös grupp som vill ha egna plott. Då låter icke-ledarskap superbra om man inte vill hålla ihop så mycket. Absolut. Jag tänker att icke-ledarskap lär ju så att det inte tar så himla mycket tid att förbereda och planera. Och tänker jag just i livesystemet mycket piska och morot är att där går det man skulle kunna få ihop gruppen mot ledaren och försöka gamea det här. Att utnyttja och få så mycket morötter som möjligt och undvika så mycket och så här, kunna hjälpa varandra. Absolut. Jag tror att en fördel med konventionellt ledarskap är att jag tror att det kan gå att få ganska uppseendeväckande och dramatiskt spel på det på ett live. Men jag tror att det är bra om man kommer överens om innan att det är den här typen av ledarskap vi ska spela på för att få den
och sista och sista. Nackdelen med konventionellt ledarskap kan vara att ledaren har fullt upp hela tiden. För de ofta har koll på allt för att allt ska bli rätt. Ja, kräver mer tid och uppmärksamhet av chefen. Så. Nästa bild. Vad är det då som driver, alltså vad är det som gör att gruppen följer en ledare eller en chef? Jag brukar säga att gruppens effektivitet är dess förmåga, det vill säga hur välutbildad man är, hur mycket träning man har och så vidare, gånger dess motivation. Ledarskapet är det som skapar motivationen. Så att du kan ha en jätteduktig grupp, men om motivationen är noll, då blir ekvationen noll. Har alla läst typ högstadiematte? Ja. Nej, men då blir det noll. Om du har en jättemotiverad grupp som har noll utbildning, som inte kan någonting, då blir det också noll. Men det är också, desto mer du har av varje, desto bättre blir gruppen. Så har man en jätteduktig grupp och jättebra ledarskap och motivation, så kan man få jättemycket effekt av gruppen. Det är också något som jag faktiskt glömde att säga på den här bilden, att icke-ledarskap riskerar att skapa en väldigt ineffektiv grupp. Därför att det finns ingenting som samordnar det gruppen gör. Gruppen kan springa iväg mot olika håll. Det händer saker överallt. Men det blir liksom inget som... Gruppen dras inte åt något håll. Jag skulle nästan våga säga att desto längre ner man kommer, desto effektivare grupp får du på att göra saker tillsammans. Men desto mer arbete och engagemang kräver för att skapa. Men vi kommer här till... Vad är det som får folk att följa? Vi har redan kommit överens om att ja, man kan inte tvinga någon egentligen. Men det finns ju en del konsekvenser man tycker är ganska jobbiga. Om man då till exempel tar juridiska konsekvenser. Att om man till exempel som i Sverige 2009 inte dyker upp till sin värnplikt. Då riskerar det fängelsestraff. Det finns en straffskala. Jag tror att det finns fortfarande sedan man införde värnplikten återigen i torsdags. Så finns det fängelsestraff i skalan. Vilket är en kraftfullt motiverande detalj också. Det finns ju sociala konsekvenser. Om man till exempel, om alla i byn drar ut i det stora fosterländska kriget 1914. Och du tycker att, nej jag vill inte. Så kommer med största sannolikhet av alla att tycka att just du är en jävla svikare som inte vill det alls. Beroende behöver inte betyda bara droger. Väldigt vanligt i till exempel Afrika. Att barnsoldater får droger så länge de krigar och om de sticker så får de abstinens. Väldigt vanligt och ganska otäckt. Men man är även beroende av mat, bostäder, pengar. I till exempel Ryssland så är det väldigt vanligt att soldater får väldigt förmånliga bostadslån och möjlighet att köpa relativt billiga bostäder. Men vad gör man om soldaten då får för sig att sluta arbeta som soldat? Då försvinner lånet och så försvinner bostaden. Och sen är det jobbigt att leva. Kamratskap är historiskt sett den absolut största anledningen, den största motiverande kraften för folk att fortsätta slåss. Man slåss inte för den högre saken, man slåss inte för politiska, man slåss inte för sitt land utan man slåss för sina kamrater här och nu i den här 10 meters radien. Det är de jag kämpar för jag vet att de kämpar för mig. Det är den absolut största historiska orsaken att folk har slagits vidare. Väldigt, väldigt viktigt. Det finns dock en liten del människor som slåss för ett ideal. Som ett exempel här har vi från filmen Das Boot, första officeren, som är uppväxt i Mexiko. Har alltså flyttat till Tyskland för att slåss med Tyskland i det stora fosterländska kriget. Tog nazist. Tror osvikligen på partiets seger och alla undermänniskors fall. Klart motiverad av sin ideologi. Det förekommer, men är ganska ovanligt. Man kan också se syfte och mening med det man gör, att till exempel en mening eller ett syfte eller en motivation som gör att
folk åker på utlandstjänst idag är ju inte att nej, men vi tycker att det är lite roligt. Utan det är att folk vill hjälpa människor som har det så mycket sämre att få ett drägligare liv. Orsaken till att Sverige patrullerat i Afghanistan till exempel är ju att bygga skolor. Att se till så att folk kan odla mat istället för att odla opium. För att folk som odlar opium är mycket mer intresserade av att det odlas mer opium. Man kan säljas för pengar och köpa mat. Det är också så att vetskapen om att befälet är jävligt duktig på det jag pysslar med och att jag kommer överleva i lite större chans om jag gör som befälet säger, det är också en väldigt motiverande faktor att göra som befälet säger. Om man till exempel får för sig att storma framåt innan artilleriet har skjutit sin storm eld eller spärreld, då kan det bli dåligt. Då kan man till exempel springa in i sin egen artillerield och då blir ingen med. Kompetens är också en viktig motiverande faktor. Frågor? Går det för fort? Är det lagom? Bra. Så, diskussion. Vi pratade förebild. Behöver chefen vara en förebild? Ska chefen gå först genom minfältet när vi har röjt den? Om vi kanske har glömt en mina eller två eller fem? Ska chefen äta samma urusla, mögliga mat som alla andra soldater? Ska fartygschefen städa sin egen hytt? Har du med jag skrev? Samma dåliga kängor. Vem är det i gruppen som först tar av sig sin skyddsmask efter ett gasanfall? Diskutera. Sådär, nu har ni fått en och en halv minut. Det är korta, ni får diskutera vidare efteråt sen. Så, då tar vi kort sammanfattat. Vad har ni kommit fram till? Då börjar vi här nere. Kort. I live. Ja. Det är bra. Ja. Fattat. Men i verkligheten? I verkligheten. Det beror på. Det handlar mycket om omständigheter. Ja. Som exempel? Till exempel om man ska gå igenom ett minfält kanske det inte är jättebra att chefen går först. För vem ska styra gruppen? Ja, vi ansåg väl att det är fullt rimligt om chefen inte gör det här, de här sakerna. Men det finns en vikt av att han har gjort det någon gång. Så man vet vad soldaten går in. Ja, nästa. Om ni har något nytt att tillföra. Ja, vi pratade om att chefen skulle vara med och ta risken. För att kännas delaktig. Liksom. Ja, alltså, att det är en liten avvägning där. Ta risker av att förlora chefen. Vi tänkte att om chefen är en kompetent och bra chef så är det synd om han springer på den där minan. Han faktiskt vet vad han håller på med. Men att han faktiskt skulle kunna ta och
äta samma mat som soldaterna och sådana grejer. Det visar ungefär samma sak som dem. Det konstaterade skillnaden mellan liksom livshot och bekvämlighet. Det finns ju ganska stor skillnad mellan så här, ska man ha det bra eller ska man säga. För att ställa det lite på sin plats då, men vad gäller till exempel mat? Vad gör man om chefen blir magsjuk? Har man en andra chef som stoppar in med en band? Kanske. Det är medvetet svåra ställningar just för att det ska vara svårt att svara ja eller nej. Kommer ni fram till någon nytta där uppe? Jag tänker att det är två väldigt olika typer av ledarskap. Både ja, men det här att det är någon som man känner och litar på, men också ifall man har en ledare, säger en drottning, som jag lägger mitt liv i den här personens händer och som styr över mitt liv. Jag måste lita på att hon kan göra det här och att hon är en bättre människa än vad jag är. Och då vill inte jag att den människan ska äta samma mat som jag, för då är vi samma typ av människa. Och varför ska jag då lägga mitt liv i hennes händer? Ja. Kan vara en förebild utan att städa din egen hytt, för du har andra ansvarsområden som du behöver ta. Några av de här sakerna så har jag faktiskt det korrekta svaret på hur man gör i försvaret idag. Att till exempel så är det så att det är chefen behöver inte städa sin egen hytt, därför att chefen har så många viktigare saker att göra som han kan lägga sin arbetstid på, eller hon eller den. Vem tar av sig skyddsmasken först efter ett gasanfall? Det är inte chefen. Det är sekonden eller ställföreträdande chefen som tar av den först. Av ledarskapsskäl. För att folk ska lita på. Alltså befälet ska lita, eller soldaterna ska kunna lita på. Nu säger befälet att nu är det klart. Och det är inte högsta chefen utan chefens ställföreträdande som tar av masken först. För att man ska skydda chefen ifall de tar fel. Men jag tror ni har förstått hela grejen med vart jag försöker komma. Föredöme. Att vara ett föredöme, det är jättesvårt. För allt du gör. Varenda liten grej du gör. Räknas. Hela tiden, jämt och ständigt. Särskilt när du är hungrig, trött, törstig. Har inte sovit på ett dygn. Allting du gör räknas. Det man vill bygga upp med ett föredöme är att folk ska ha ett förtroende för det. Det här förtroendet, det är, man skulle kunna beskriva det lite raljant som, det är din valuta. Att om folk litar på att det du säger och det du gör är samma sak. Att säger du att det är så här, så kommer det att vara så. Då litar folk på det. Då kommer folk att göra som du säger. Istället för att de litar på att det du säger är rätt. Att ha samma regler för sig själv och soldaterna är någonting som kan skapa förtroende. Jag har varit med om att nästan behöva slåss för att få vara med och rengöra på fartyget. För att sjömännen säger, nej men du ska inte behöva rengöra, det är viktigare saker för dig. Men jag vill vara med och rengöra någon gång ibland, därför att jag tycker att det är viktigt. Det är viktigt att fartyget är rent, för annars blir folk sjuka. Och sjukdom på fartyg, det är jättedåligt. Även att vara hård med rättvis. Du kan vara psykopat. Om vi pratar live-sammanhang. Man kan alltså vara psykopat. Men så länge du har en fast regelbok som säger att de här reglerna gäller. Och så säger att ja, men om du inte står på ena benet och visslar medan du äter frukost, så kommer du få stryk. Alltså så länge du håller stenhårt på de reglerna så kommer folk respektera dem till slut. Och det är viktigt. Alltså att vara konsekvent. Hela tiden samma sak gäller. Och så fort man börjar talla på sina egna regler och sina egna rättvisan inom gruppen, då faller förtroendet. Desto mer konsekvent man kan vara, desto bättre förtroende kommer man. Förtroende skapar motivation, att folk vet vad de kan förvänta sig av dig och folk vet vad du kräver av dina underställda. Och jag brukar säga att det viktigaste av allt är din inställning till det du gör. Inte vad du gör, utan hur du ställer dig till det.
till exempel om man ska utbilda folk i att använda vad som kallas för autoinjektor. I händelse av kemisk krigföring så kan man bli förgiftad av nervgas. Det är jättefarligt. Därför har alla soldater i sin skyddsmaskväska en autoinjektor med motmedel mot nervgas. Det är alltså en ganska grov nål med atropin, ett ämne som är bra för kroppen i de fallen, som man ska sätta i lårmuskeln. Och du sätter den emot, rycker en säkring och slår. Och så injicerar den i låret. Det är ganska obehagligt. När man utbildar i det här så finns det särskilda övningsautoinjektorer. Dels så finns det de som bara innehåller saltlösning. Man faktiskt får öva på att injicera på riktigt. Och så finns det de som inte innehåller någon nål överhuvudtaget, utan bara en fjäder som säger donk. Ganska kraftigt. När man utbildar på det här så kan man... Det är ganska vanligt att en del personer gör det som en så här, ja, men nu ska du få sätta in en sån här med saltlösning, och sen ger man en sån som är helt utan nål. Mest för att se hur folk reagerar, eller titta vad rädd du var. Det är ju ett sätt att dels visa folk hur farligt det kan vara, men det är också ett sätt att förlöjliga folk. Att göra precis samma sak. Och att sen, precis när folk märker att när man slagit den i benet och bara, åh, den var inte på riktigt. Och precis när folk ska börja skratta, då hugger man folk och säger, det här är känslan ni kommer ha när ni ska ta det på riktigt. Fast det kommer vara folk som skjuter på er, ni kommer ha skyddsmasken på er, det kommer rinna tårar, det kommer rinna saliv, ni kommer vara tryck över bröstet, ni kommer hålla på att dö. Så jobbigt kan det vara. Och skillnaden i inställning mellan de här två, att kolla vad rädd du var, och kolla vad farligt det här kommer vara på riktigt, gör en väldigt stor skillnad i hur det här uppfattas av truppen, även om det egentligen i grunden är samma handling. Hänger ni med på vad jag menar? Någorlunda. Och det kan vara så att en del tycker att det är en jättebra övning att folk ska öva sig i en lång korridor på att lägga upp sina spadar på ett exakt rakt streck. Jag vill säga att det är generellt så är det en ganska meningslös övning, därför att det är aldrig någonsin du kommer behöva förmågan att lägga upp alla spadar i ett exakt rakt streck. Men samtidigt kan det vara en bra övning om man gör det i syftet att folk verkligen ska göra saker noggrant från början. Men det som är viktigt är din inställning till det du gör. Är det att du gör det för att vi ska bara hitta på någonting meningslöst för dem att göra, så vi kan stå och fnissa lite grann åt dem när de gör fel, och så får de göra om 10 gånger. Då är det totalt bortkastad tid. Men om man gör det i syftet att lära folk att precision behövs också, så kan det vara någonting som faktiskt stärker förtroendet. Men det gäller att vara tydlig med det. Det är också så att engagemang skapar inte sig själv i en grupp. Om jag skulle stå och prata på det här sättet och att bara mala på och mala på och mala på och inte ge någon energi, då blir det ganska tråkigt att lyssna till det jag säger, eller hur? Men om man istället visar att man är engagerad, entusiastisk och att man tycker det är jävligt roligt att föreläsa, att det är riktigt kul att prata ledarskap, märker det mycket lättare att det blir att lyssna då. Och det är så att det här smittar av sig. Om du har en genomgång med din grupp, att bara, nu ska vi göra den här övningen. Om man gör det ordentligt, med lite kroppsspråk, och verkligen, kom igen, nu ska vi gå härifrån. Jag vill att ni ska gå runt åt vänster, ni går runt åt höger, så kommer vi göra ett gemensamt eldöppnande mot den här platsen. Är ni med? Kör! Så kommer folk att liksom bara stå och studsa. För att liksom, nu drar jag iväg. Och det här smittar av sig. Och det gäller både i klassrummet och ute på fältet och på exercisplan och överallt. Skickar man in energi i en trupp så får man även ut den. Men om du inte skickar in någon energi, då får du oftast inte särskilt mycket tillbaka. Det bästa är när man kan få en egen och truppens energi att förstärka varandra. Då blir det jätteroligt att leda. Så. Yes. Då ska vi prata lite order och militärt språk. Det här är rent militärt. Ni som inte är intresserade av militärt ledarskap, ni kan ta upp nu och sova en stund eller någonting, bara ignorera det här. I försvaret och i militär överlag så kommunicerar man för att
kommunicera så fort, så exakt, så precis som möjligt. Det är ju det man är ute efter. Det ska vara så vansinnigt exakt. Det ska inte finnas någon lucka för missförstånd. Det är alltså på den nivån att man ibland inte ens använder svenska språket. För att det finns för mycket möjligheter till missförstånd. Utan i flottan till exempel så använder man en extremt fast nomenklatur när man till exempel vill skicka meddelanden på radio. Att man säger November Alpha 3-tack Powerbreak Echo X-ray 3-tack Niner. För det här är definierat exakt vad det betyder. Det betyder er position frågas, övningen avbryts. Man lär sig det. Vissa av de här lär man sig efter ett tag och det är en så här tjock publikation om exakt vad de här betyder. Skepps nummer 8. Stäng sektioneringsventil 2 i styrbordshandur. Finns det några, liksom, något utrymme för feltolkningen? Vilken ventil man ska stänga och i vilket utrymme den är? Inte mycket. Så det är syftet med militärspråk. Om man säger, ja men fan, åttan, Andersson, skulle du kunna springa iväg till taburen där borta och det finns en sektioneringsventil där på högersidan. Skulle du kunna typ dra igen den ganska hårt? Ni märker skillnaden allihopa. Det blir inget bra. Så att desto mindre man säger, desto bättre. Desto kortare man kan få det, desto bättre. Jag har alltså varit med om att på ett airsoft-spel, folk har kommit fram till mitt lag, eller mitt airsoft-lag och bara, alltså fan grabbar, hur fan gör ni? Ni säger så mycket med så få ord när ni pratar radio. Hur fan gör ni? Och det är lite det går ut på. Du ska komprimera det så mycket som möjligt. För det är också så att desto kortare du kan hålla det du säger, desto mer utrymme finns det i luften för andra att säga saker. Till exempel att säga saker tillbaka, att rapportera vad som händer. Ett annat tips som man använder mycket i militären är order och verkställighetsord. Att först ger du en order om vad folk ska göra. Så att man får den där halva sekunden förberedelsetid. Och sen säger du, gör det. Exempelvis, alla har hört ordet givakt. Det är två ord, inte ett. Giv, akt. Så skriver man. Där, förberedelseord och sen verkställighetsord. Om man ska genom exercis ska vrida sig så är det höger. Och samma sak. I en live-setting så kan man ju förbereda det här att det finns ett antal fastställda ord och uttryck. Att bilda sköldmur betyder en sak. Bilda sköldlinje är en annan. Bilda slaglinje en tredje. Man får förbereda bäst man vill och hur mycket man vill. Men det finns också en annan viktig sak och det är att underliggande osäkerhet syns i språket. Är man nervös? Är man orolig? Känner man att shit, de kommer inte göra som jag säger? Då kommer det märkas i språket. Men det finns ett litet trix här. Det kan även, just den här osäkerheten kan man även trycka ner med språket. Om man är osäker. Om man då bara ger kommandot, ingenting annat. Framåt, marsch. Då finns det väldigt lite utrymme för att visa hur osäker man är. Och har man gett det här kommandot många gånger så blir det här en rutin. Alltså det blir liksom ett rutinuttryck. Som liksom, det bara finns där. Det finns liksom, alla vet vad de ska göra och det är liksom ett färdigt uttryck paketerat och klart. Som det inte kräver något egentligt ledarskap. Det har drillat in liksom en viss respons på det här uttrycket. Till exempel då givakt. Som gör att man börjar med det. Och ser att alla gör som jag säger. Så kan det hjälpa till att trycka ner oro och osäkerhet. Är ni med? Sådana här saker som ni kan ställa upp nu. Syns väldigt mycket på live. Utan vill man ha folk uppställda så är det antingen uppställning. Eller på två ledlinjer uppställning. Eller samling kring mig. Det behöver inte vara flera ord än så. Så kortare och koncisare, desto bättre. Undvik småord och fyllnadsord. Liksom ju... det är liksom sån här utfyllnad som liksom kanske inte riktigt ger så liksom mycket till meningen.
Försök stryka om ni kan. Det är svårt. Men försök ta bort så mycket sånt som möjligt. Så fort ni får en order om man spelar soldat, repetera order. Spring och hämta vatten. Jag springer och hämta vatten. För då får befälet veta att ni har uppfattat det den sa. Och ni säger det tillbaka så att ifall ni har uppfattat det fel så kan de rätta er. Gäller även på långa order. Det görs. Alltså det görs fortfarande. När du får en order, en anfallsorder eller vad som helst, så skriv ner och repetera så att du har uppfattat den rätt. Det är också viktigt att kvittera. Att ta du och går och gör det där. Om man bara går iväg och börjar göra, alltså bara går iväg, då vet ju inte chefen om man har uppfattat eller inte, eller om man bara inte hör det. Utan, ja, fixa det. Visa att ni har tagit emot meddelandet. Som ni säkert märker, alltså så här, tecknet klar använder jag ganska mycket av ren vana att klar. Nej, när jag har gjort någonting eller är det uppfattat? Sådant. Och fundera lite grann över huruvida ett befäl eller en chef skriker på sina soldater eller ger order. Och vad är skillnaden däremellan? För i många krigsfilmer då ser man folk som skriker. Att försöka trycka ner folk i skorna och så här. Att skrika, det är ju en känsloreaktion. Bara, ta allting man tycker är jobbigt eller allting man tycker att folk borde tycka är jobbigt och bara kräks ur dig på någon. Men att ge någon order med kraftig röst, det är inte att skrika. Och de har blandats ihop väldigt mycket. Bara för att man är militär eller för att man är chef så behöver man absolut inte skrika. Däremot kan man ha andra röster i det kommandon ni gjorde. Behöver ni ta en paus eller ska vi fortsätta en liten bit till? Paus. Då tar vi en paus. Då tar vi 5 minuter från nu. Jag ger till mitt grann min
Krigsjäppar i sommar då? Och med oss, det är kul. Ja, vad roligt. Sa jordgalen, det blir kul. Ja, men du vet, det är bra för dig. Krigsjäppar går upp på botta. Dö i snö. Ja! Och mynta live, det var riktigt mycket snö. Mm. Oj. Mm. Så. Nej, men jag tror att det säkert är så att... för att det ska bli mer verklighetstroget så är det viktigt att tänka på det. För jag tror att vi har mycket soldatgrupper som inte har kunskap om riktigt. Och de ja, lite... precis. Och det finns väldigt mycket dåligt ledarskap. Ja, men, det men min tanke är ju liksom egentligen inte att göra dem bra. För det kommer jag aldrig lyckas med. Men att i alla fall ge lite folk lite verktyg. Ja, för att reflektera kring det. Och liksom, hur gör jag egentligen? Det blir ju rätt ofta ikke macho, skrik macho. Precis. Precis. Ja. Jag har hållit GMU i 3 månader, alltså grundläggande militärutbildning. Mm. Då har vi ett eller möjligen 2 tillfällen höjt rösten. Alltså använt det, alltså att faktiskt säga till någon på skarpen vid 2 tillfällen. Utöver det har jag inte skrikit. Vi ser ju på amerikanska militär. Jajamän, varför gör vi det? Vi har så jävla mycket bättre. Nej, jag ska inte säga några värderingar. Men alltså, nej, men svensk inte. Militär är så jävla mycket bättre än så, faktiskt. Mm. Gör de så på riktigt i USA? Jag har aldrig varit i USA, jag har alltid sagt det här. Ibland ser man ju också filmer där det står liksom rad och på rad och på rad. Och för att de som står längst bak ska höra så kanske man faktiskt måste. Ja, fast det är skillnad på skrika och ge order. Ja. Det är en stor skillnad. Ja. Jag vill skrika ner någon i skorna liksom. Att skrika åt någon. Mm. Istället för att ge någon en order. Någon, liksom. Ja, det är men, ju det där. Det är lite mer okontrollerat, tänker jag. Är alla tillbaka? Nej. Ja. Nej. Är det några vi saknar som är där ute? Jag vet att det är några som skulle vidare till andra punkter. Ja, det är svårt när man inte vet. Då får de skylla sig själva, för nu har det gått 5 minuter. Ja, kör. Gott! Här kommer lite så här tips och tricks vidare. Ni som har somnat under militärt tal, ni kan börja vakna och lyssna igen. Här kommer de mer. För er som kommer nu precis, vi fortsätter. Det är klockan 5 minuter som har gått. Kommunicera efter situation. Att man kan faktiskt anpassa lite grann hur man fattar beslut efter vad man behöver just nu. Antingen så kan man göra en klassiker, en bestämmer. Allra vanligaste, att chefen bestämmer. Men det är inte alla situationer där det är bäst att chefen bestämmer hur det ska vara. Utan ibland behöver man nå en kompromiss. En kompromiss är alltså en lösning där alla är lika missnöjda. Och ibland kan man även uppnå nirvana, det vill säga konsensus. Det vill säga en kompromiss där alla faktiskt är nöjda.
alla är överens om att det är så här vi ska göra. Framförallt, om man till exempel är en scoutpatrull som börjar bli sena till bussen, då kan det ju vara ganska olämpligt att man ska vara helt och hållet överens om vem som ska ta veden, vem som ska ta yxan och så vidare. Då är det viktigt att det går fort. Då är det lämpligt att det ena bestämmer. Eller hur? Mm. Om man till exempel ska prata igenom, säg, trygghetsfrågor inför ett live. Om man ska ha en diskussion om vem som ska vara kontaktperson eller vem som ska vara liksom, kontaktperson om det händer någonting jobbigt. Kanske det inte är lämpligt att det är chefen som bestämmer precis vem det ska vara. Utan då är det ju mycket, mycket, mycket bättre om man är överens. Att agera efter vilken tidsskala du har. Och hur viktigt det är att alla är med på det slutet. Ofta funkar det med en bestämmer. Men man ska inte glömma bort de där andra. Man kan också göra så att man hör sig för. Vad vill folk i gruppen? Vad behöver folk i gruppen? Och sen fatta en bestämmer beslut. Kommunikationen för situation. Och framförallt efter tidsskala. Och här har vi delegera. Denna punkt som folk är så urusla på i live Sverige. Fullkomligt värdelösa i de allra flesta fall. Att delegera, det är att ge en uppgift man har fått vidare till någon annan. Man brukar säga att skiter in det neråt. Det är precis det handlar om. Men jag får en uppgift från min chef som säger att du ska se till att hämta vatten. Då kan jag ta den här uppgiften att hämta vatten och säga ja chefen. Okej chefen, tack chefen. Sen går jag till min underställda personal. Hej, du ska hämta vatten. Yes, jag slapp. Det är att delegera. Men det här kan du göra med alla uppgifter. Men det som är absolut mest skitviktigt, det är att du inte bara delegerar uppgiften, utan även mandat och resurser. Om någon inte får en hink att hämta vatten i, då blir det jävligt jobbigt att försöka lösa den uppgiften. Om någon inte får en hink och heller inte har tillåtelse att gå till förrådet och hämta ut en hink, då har du ju i princip genom att delegera gjort uppgiften fullständigt omöjlig att lösa. Så du måste ge mandat. Vilka resurser får du med dig för att lösa den här uppgiften? Om det är en stridsuppgift, till exempel att jag vill ha bågskyttar på kullen här borta. Då är det jävligt taskigt att ge folk bara en person med sköt. Det blir inte mycket bågskyttar flyttade på. Utan man måste ge folk resurser. Vill du slå sönder fiendens utpost här borta, då måste du ge hur mycket trupp får du ta av det vi har. Och hur länge. Jätteviktigt. Jätteviktigt. Det är så mycket. Inte bara läsa utan liksom organisationer överlag. Där man delegerar uppgifter. Och sen bara förväntar sig att de löser sig själva helt magiskt. Utan att det kostar någonting. Utan att det tar någon tid. Och utan att se till att delegera om du behöver. Men ge folk resurser. Och mandat att lösa uppgifter. Och det här är också lite så här tips och tricks till gruppchefen, att fundera över vilka personer i din grupp litar du mest på. Så att om du får till exempel ett komplicerat, alltså ett stort problem, eller ett svårt problem, vem kan du i nödfall dumpa ner det på medan du löser någonting som är ännu viktigare? Om till exempel, riktig historia, två personer i ens grupp blir riktigt jäkla osams för att folk är dåliga på att märka upp sina ägodelar ordentligt. Den ena springer gråtande iväg och den andra sitter gråtande i ett hörn. Vem skickar man efter den som sprang iväg? Det kan vara bra att fundera igenom det här innan. Rent off. Så man har någon man litar lite mer på som man kan skicka sådana saker. Och tips och tricks för tänksamhet. Ett fint ord, militärt ord på 13 bokstäver. Att försök skåda in i den dimmiga kristallkulan om framtiden så långt det bara går. Eller inte så långt in i framtiden det går, utan så bra det går. Vad är det vi kommer göra? Vad är det vi gör nu? Vad kommer vi göra efter det? Och hur kommer det här påverka min grupp?
försök ha lite framförhållning. För det är ganska vanligt på live att när årsanfallet kommer, då är ärtsoppan precis klar. Det har hänt, alltså, jag ska inte säga varje live, men i alla fall vartannat live jag har varit på, så är det så här, maten är klar, anfall! Försök ha lite förtänksamhet att okej, vi vet att någon måste ut i fält. Då ska vi, antingen så lagar vi mat jättenu och så är vi färdiga ätna snabbt. Eller så stoppar vi oss lite bröd och så väntar vi med det tills vi har kommit hem igen. Försök ha lite spann framåt så man kan planera. Vi kommer prata lite grann om stridsvärde. Det är ett väldigt militärt ord. Det fungerar precis lika bra civilt. Det är egentligen ett mått på hur bra mår du. Hur bra kan du göra saker. En person med ett högt stridsvärde. En person som kan gå långt, bära tungt, glad, entusiastisk, motiverad. Eller en person med lågt stridsvärde. Kanske till och med ligger ner och är sjuk eller död eller vad som helst. Det är ett viktigare begrepp än man tror att tänka på i en militär organisation. Därför att så fort du gör någonting med din trupp eller med din grupp så påverkar det stridsvärdet. Det finns till och med de som har räknat på det här och konstaterat att till exempel att byta strumpor i fält till rena motsvarar 20 minuters nattsömn. Så att titta bara byta strumpor, det är jättebra för stridsvärdet. Om man hypotetiserar lite. Men alltså att för så fort du gör någonting, alltså om du börjar gå långt eller om du börjar gå, då sjunker stridsvärdet långsamt. Och någonstans måste man ta upp det här igen. Man måste vila, man måste äta, man måste sova, man måste dricka vatten för att folk ska orka med. Väldigt viktigt på live även i icke-militära grupper. Att chefen har i alla fall lite koll på sitt eget stridsvärde och gruppens stridsvärde. Det är väldigt vanligt att man som gruppchef på live springer på alla bollar samtidigt. Alla utifrån kommer ju till gruppchefen och pratar. Så här, men om jag hoppar över frukosten så hinner jag ta det här mötet. Och om jag hoppar över lunchen så vi ska ut och slåss nu. Så att jag hoppar över lunchen men jag tar det sen. Och sen hoppar jag över middagen, nattmaten. Jag hoppar över sömnen. Jag hoppar över att byta strumpor. Jag hoppar över att tejpa om mina skavsår. Ja, det märker du. Ja. Klassiskt live. Har hänt alla live jag varit med på. Alla live. Ta hand om er själva. Som chef så kommer folk lita på er. Om inte ni kan ta hand om er själva, så kommer ni ha svårt att ta hand om gruppen också. Och blöta kalla lajvare, det är dåliga och ledsna och tråkiga lajvare. Ta hand om gruppen också. Det här är egentligen samma sak. Att det är inte direkt chefens problem att lösa mat, logistik, vatten och så vidare. Men sjunker stridsvärdet så måste man göra någonting åt det. Ett tips är att delegera ut till folk att du är ansvarig för att alla människor har ätit ordentligt. Du är ansvarig för att alla människor har druckit ordentligt i gruppen. Du ska gå runt och påminna alla hela tiden om att dricka vatten. Funkar jättebra. Och så får man dricka jättemycket vatten och så får man gå på dass ofta. Det är inte ett problem. Stridsledning hade jag tänkt att inte prata alls om. För det finns så mycket idéer och tankar om det här så att det skiter vi. Behöver ni en till rast? Då så. Då tar vi en diskussion. Då kanske ni får organisera om grupperna lite grann. Vad skulle vilja få er att spela skit? Vare sig det är militär eller civil. Diskutera. Jag behöver en grupp. Du får också ha med. Bullshit. I call bullshit. Jag springer dit med en gång och hjälper dig med det. Ja, skicka upp henne så möter jag henne. Det är en massa grupper som finns.
Vill ni diskutera mer eller känner ni börjar ni känna er nöjda? Jag tar det som att ni är nöjda. Ja. Gott. Då tar vi en grupp i taget. Lite snabbt. Ja, vi var inne på både där känslan av att ha folk som backar upp en. Och sen att det är en kul utmaning att utmana sig själv, något man inte har gjort för. Och sen också att det är viktigt att känna trygghet i gruppen man ska vara chef över. Och också det här med kunskap i att hur kommunicerar jag? Det skulle jag behöva till exempel. Så det har jag fått av dig. Ja. Mm. Nästa. Prata om frustration. Att man har varit med i sammanhang där antingen ledarskap som finns inte leder. Eller att det inte finns någon vuxen ledare. Att man liksom, men någon måste, vi måste. Och att liksom, då blir man sugen på att gå in som ledare. Mm. Yes. Sista gruppen. Vi pratade om att man vill ge andra upplevelser, men att då är det väldigt viktigt som alltså en chefposition, men då är det väldigt viktigt att man också vet hur man leder en grupp. Mm. Mm. Ja, bra. Jag har fått med en hel del de sakerna jag har tänkt på. För det är lite som så här. Allting har ju två sidor. Det finns väldigt många anledningar till att man vill spela chef. Dels så finns det ju en frihet i att forma sin egen grupp efter sin egen vision eller arrangemangets vision, lite man vill. Det är fritt att styra sin grupp, att forma spelet. Frågan är så här, vill man använda det för att styra spelet mot sig själv eller åt andra? Det finns en massa exempel på folk som har format spelet, alltså format livet runt sig själv och sin egen grupp. Och tvärtom, att man har gjort bra saker för livet. Jag vill försöka att inte värdera något av det här. Att spela chef, social boost, definitivt. Chefen är alltid den som alla kommer att prata med. Bara används för att ragga. Jag har känner människor som har, av båda könen faktiskt, skapat en livegrupp för att de är intresserade av en viss person. Det kan hända. Psykologisk boost. Absolut. Det är en jättestor psykologisk boost att ha folk som gör som man säger. Som när man drar anfall, stormar framåt under vilda skrik. Det är jättehäftigt. Men är det för mig eller riskerar jag att trycka ner andra i processen? Båda alternativen finns. Man kan också utveckla sig själv och utveckla andra. Både liksom i rent militära grejer eller liksom i gruppens funktion eller att utveckla folk rent off. Att lära folk eller att, liksom, att ge folk verktyg för att skapa attityd eller att skapa trygghet. Åt vilket håll? Vem är det som bestämmer det? Det jag vill få fram här är att det finns väldigt många olika anledningar. Om man ska vara väldigt ärlig med sig själv.
varför jag vill spela chef. För jag har sett inte så många, men ändå ett par som gör det här ganska osnyggt. Att utnyttja sin chefsroll för sig själv. Till väldigt stor omfattning. Och på bekostnad av andra. Det är någonting som jag personligen inte tycker är helt okej. Hänger ni med på vad jag försöker säga med den här bilden, den här sliden? Att det är inte bara att oh, jag vill spela chef, det är häftigt. Utan varför? Egentligen med sig själv. Och det vill komma fram till det. Är det för din skull eller för gruppens skull du vill spela chef, du vill lajva chef? Därför att gruppen är mycket, mycket beroende av vad det du gör. Du kan också få väldigt stort ansvar för din egen grupp och andra gruppers liveupplevelse. Och kan skapa en fantastisk upplevelse, men också kan förstöra andras upplevelser. Väldigt kraftfullt. Och i min värld, jag har inte alltid rätt, men jag tycker att man ska sätta gruppens upplevelse över sin egen. Bättre att gruppen har roligt, att jag arbetar ut mig, än att gruppen har skittråkigt. Exempelvis när jag var med elerisk soldat, som vi pratade om tidigare, gardet, så vi körde en extremt hård soldatgrupp med soldater av båda könen. Vi körde väldigt mycket på principen slå först, slå hårt, fortsätt slå. Men just för att vi är soldater tillhörande ett väldigt litet land bredvid en enorm militärmakt. Vi måste slå först om vi ska göra någonting. Vilket gjorde att vi hade en jättebra gruppstruktur, gruppdynamik, fantastiskt go i gruppen. Men efter halva läret märkte vi att det var en del människor som blev fullständigt spelblockerade av det här. Därför att de kunde liksom inte hantera oss på något annat sätt än militärt. Där var vi bättre än dem. Så att det fanns folk som tyckte att vi var jätteotrevliga. Och liksom bara sabbade livet. Trots att det här var liksom vår vision, hur vi skulle göra och så vidare. Så att man har väldigt mycket makt i en grupp. Man kan förstöra för folk. Samtidigt som man har helt fantastiskt i gruppen. Eller med en annan grupp. Man måste vara medveten om vilka konsekvenser det kan få på olika sätt. Är ni med? Jag skrämmer jag bort er från det här. Nej. Men jag vill bara påtala det här. För det här är faktiskt ganska viktigt. Att inte bara spela chef för sin egen skull. Utan måste ha gruppen med i sin världsbild. Frågor på det här förresten? Jag tänker på det du säger med hur ens grupp uppfattas utåt också. För jag var med på det där, jag kommer ihåg Elitskärmen. Och där var det ju som du säger ibland att vissa grupper kände sig väldigt spelblockade. Ni gjorde ett jättebra jobb, men det gäller att veta vad andra också känner. Och det är inte alltid möjligt att göra alla helt nöjda heller. Nej. Man har ju ansvar för sin egen grupp och för andra och man vill ju inte aktivt försvåra för andra, men samtidigt så man får ju arbeta med det spel man får och det går ju inte att spela för det är som en militär trupp att alla är nöjda utanför för folk kommer ju bli besegrade eller tvingas att strida och så vidare. Det vi gjorde där var ju faktiskt att prata med de människorna som justerade vi spelat lite grann i alla fall så att det blev funktionellt för alla inblandade. Vi bara låtsas att det här inte har hänt och så bara kör vi. Det funkar ju sånt. Men nu ska vi prata om lite andra grejer. Chefen i spel. Nästa ämne. Hur kan man med sin ledarroll främja andras spel? Till att börja med. Alla kommer alltid vilja prata med chefen. Framför allt på sig enhörningslive eller generella fantasylive. Och om chefen får sitta i alla möten. Jag som chef avskyr, eller jag som människa avskyr möten på live. Verkligen inne. Möten är det absolut värsta jag vet. Det är en massa människor som pratar och det händer ingenting. Och ingen har någonting att säga till om och ingen kommer fram till något beslut. Jag avskyr möten. Dessutom, om all information kommer till chefen så kommer chefen ha ett fantastiskt live, eller ett hemskt live för att den får för mycket information och kan inte bearbeta det. Men vad händer för soldaterna? Kommer inte veta att skit.
Det är jätteviktigt därför att man översprider information. Delegera möten. Någonting vi gjorde med Illyrisk soldat eller Illyrisk armén var ju att så fort det var ett möte där de ville ha ett, det här ska vara ett mycket hemligt möte, det är världens öde som står på spel. Vi har fått fram den magiska kartan till skatten som ska slå ihjäl den ultrademonen. Då går Henriken tillsammans med den här personen som vill ha mötet in i mötestältet. Och sen beordrar alla soldaterna som sitter i mässan. 10 stycken kanske. Jag vill ha 2 personer på vakt utanför. Ingen får, absolut ingen får tjuvlyssna. Detta är, har vi alltså gått igenom i förväg, är en aktiv uppmaning att tjuvlyssna på alla sätt som tänkas bör. Vilket innebär att vi har 6 eller 7 personer som stod på led utanför tältet för att skydda mot tjuvlyssnande. 3 personer liksom inne i tältlägret som skyddade på det hållet. Och 2 personer som, de hade ju samma uniform på sig, som byttes av med att gå in och servera vatten och kakor och kaffe och allt sånt där. Så de också, de fick vara med på mötet. Så sprid information. Hemligt är tråkigt. Det är en hemlig handling på live. Det är mycket roligare om man bara råkar tappa den över axeln. På live. Viktigt, på live. Någonting man också kan göra är att faktiskt dela upp gruppen i delar. Om den är tillräckligt stor. Att alltså, vi behöver skicka 5 personer på ett uppdrag. Och vi är 20. Perfekt, då plockar vi 5 personer. Pekar på en och säger, du är uppdragschef. Här är ditt uppdrag. Klara, färdiga, gå. Det är någonting som gör att alla känner att alla kan vara chef. Det spelar egentligen ingen roll vem som är chef. Utan det är vem som är utpekad. Bra, då lyssnar vi på den här just nu. Det är ett bra sätt att öva folk att vara chefer. Att folk ska känna att de får vara med. Att de får förståelse för hur det är att leda en grupp. Vi gjorde faktiskt det här. Det kan låta lite dåligt i efterhand. Men på just Illyriska armén så gjorde vi så första dagen att vi tog, ursäkta uttrycket, men sista 5:an. Alltså några av de soldaterna som var lite yngre och lite liksom så här, och skickade iväg på uppdrag för att syftet var liksom att gå och bråka med de här kriminella. Eller försöka gripa den här personen som är väl kanske 15 kriminella och vi skickar 5 soldater. Med syftet att okej, de kommer förmodligen åka på stryk. Vilket ger oss en anledning att rusta på fullt och gå ut och köra ångvält. För att markera att ingen ska bråka med oss. Okej. Vi plockar ut som 5 personer, uppdragsbefäl. Så här, frivillig. Ja, du, gott. Hopp, så kommer med här. Ni ska hit på kartan. Vi ska göra det här. Skickar iväg dem där. Bara liksom så här. Smörjer upp remmarna på rustningen och ser till att sköldremmarna sitter där de ska och säger, ja, nu ska vi ut och jaga kriminella snart. Efter 35 minuter kommer de tillbaka, alla 5, vid liv, oskadda. De säger, vi lyckades inte gripa dem, men vi slog ihjäl 15 stycken. Välutbildade. Vet vad de ska göra. Har övat lite grann tillsammans. Man bara, bra, antar jag. Så att det kan ge jättemycket. Och för de här personerna. Skithäftigt. Vi fick köra utan några av de officerarna eller underofficerarna. Det var bara vi 5 soldater som var med. Och vi gick in i det för att vinna och vann. Skithäftigt. Och få lite förståelse för vad är det som är viktigt när man är skit. Vad är det man ska vara på? Kan vara bra. Kan också vara så att folk känner att det här är skitläskigt, jag vågar inte. Det är okej, man måste inte. Viktigt att rapportera då. När man kommer tillbaka att man får... Att man så här, kommer in och... Fänrik, får jag avlägga rapport för jag har varit borta? Jajamän! Så, och får berätta om det här har vi gjort, det här har vi varit med. För att få bekräftelse av att ni har faktiskt gjort det här. Skitbra jobbat. Jätteviktigt. Det var till och med en person som vid ett tillfälle när det hände jättemycket... blev liksom ingen avrapportering. Det var nästan som hon blev liksom ledsen för att hon inte fick göra det. Vi fixade det lite snabbt när vi kom på det.
glömt det här. Då fixar det. Det blir jättebra. Men alltså, det är viktigt att bekräfta. Är det en rolig uppgift du har fått? Delegera den. Är det en tråkig uppgift? Lös den. Gruppen ska ha roligt. Ens eget lajvande får komma i andra hand. I minna. Det går inte alltid, men oftast. Är tråkiga grejer så se till att hålla borta det från gruppen. Allt som är administrativt, möten och sådär, det är oftast roligt att vara med på. Tycker jag. Då ser jag till att antingen tar det själv, eller om jag vet att det finns någon som tycker att det är roligt längre ner i organisationen, då delegerar man ner det. Jag är jättenöjd med att man slipper. Stötta gruppen med det de behöver för att ha roligt. Om folk behöver uppdrag för att få vara uppdragsbefäl, vatten, mat, väderskydd, ångest. Om soldaterna vill ha ångest för att det är roligt att lajva på ångest, ge dem ångest. Vill de ha lera, ge dem lera. Vill de gräva skyttevärn, se till att de har spadar. Se till att kommunicera. Vad är det folk vill ha för att ha roligt? Och se till att försöka ge dem. Jätteviktigt att kommunicera. Och för att sammanfatta, det viktigaste är inte att du kan allt som chef. Du behöver egentligen inte kunna någonting. Det viktiga är att du ser till att det händer saker. Bättre att fatta ett beslut eller ge en order om att göra det här och att sen få ändra på det lite grann än att inte fatta något beslut alls. För då hamnar vi in i det här icke-ledarskapet vi pratade om i början. När soldaterna sitter på ändan och bara, vad gör vi nu då? Eller gruppmedlemmarna i en civil. Fakultetsmedlemmarna kanske. Så att man kommer aldrig kunna allt. Det viktiga är att man ser till att saker händer. Chefen blir inte bättre än att delas upp. Om man till exempel skulle vara oense som chefer, så är det här några jätteviktiga pointers. Avbryt inte varandra framför truppen. Någonsin. Det gör man bara inte. Om det inte är akut larm för att vi är under anfall. Men då brukar det lösa sig på helt andra sätt. All feedback eller återkoppling. Att, nej men nu hade du fel. Det tar man i enrum. Aldrig framför truppen. Enrum. Avskilt. Om man upplever att någon som står och pratar med truppen har lite fel, så kan man, ursäkta, kapten, förtydligande. Det är alltså till vänster om granen vi ska gå, för det där det är bättre. Inte avbryta och säga, nej, det där är fel. Utan förtydligande. Eller göra tillägg, om det är någonting man känner saknas. Och man liksom viftar lite igen, jag har en grej att tillägga. Inte att säga emot, utan att göra tillägg eller förtydliga någonting. Även tillägg eller förtydligande som i princip är rättningar är bättre än att, nej, stopp, så där är det inte. Är du med på skillnaderna? Frågor kan man, ja. Alltså det jag tänker, kan man som andra chef eller min chef ställa en fråga när man vet att man har glömt någonting? Är det bättre att säga tillägg? Det är jättebra. Det är jättebra. Så här, men, chefen, hur blir det med mat? Eller finns det någon plan för mat? Jättebra. Istället för att chefen, du har glömt att berätta hur maten ska lösas. Att sänk inte personen som är chef. Och därför är viktigt att man kan till och med vänta med den frågan till efteråt. Om det inte är någonting som är bråttom. Samma sak gäller soldater mot befäl. Att rätta inte ditt befäl, utan fråga artigt och vara beredd på, alltså fråga öppet att är det så här? Och får du ett nej? Okej. Då är det så, chefen bestämmer. Var beredd på att få ett nej, eller att det är chefen som avgör frågan. Det kan också vara så att off-sociala hierarkier, att om någon är den som har dragit ihop gruppen som spelar soldat och ser något befäl som är lite ovan, så kan det vara jättekrångligt att få till det här. Men att när man ställer frågor och gör tillägg och sådär, så är det viktigt att respektera att det är chefen som faktiskt beslutar om det här.
och sen köpa det rakt om. Det är också viktigt att instruera sina soldater om hur man gör det här. Att ställ frågor istället för att rätta. Kommer förtydligande, kommer tillägg. Det blir mycket snyggare. Och gör det respektfullt. Utan att sänka. Man kan också komma med förslag. Och låta chefen acceptera dem. Lite beroende på situation. Inte alltid det funkar. Men att föreslå. Chefen, jag har förslag på att. Så här, chefen, jag föreslår att vi äter när vi kommer tillbaka. I och med att, eftersom grytan inte är diskad nu, vi måste göra det också, det kommer ju inte innan. Skulle det funka om vi kan vi käka när vi kommer tillbaka istället? Kan chefen, nej, jag vill att vi äter nu. Eller, det låter bra, vi gör så. Vi käkar när vi kommer hem. Acceptera chefens beslut. Rakt av, upp och ner. Ingen diskussion, inga frågor. Eller möjligen förtydligande, men kom inte börja diskutera chefens beslut. Det är något som är fruktansvärt jobbigt som chef. När folk börjar, jag tycker faktiskt att vi ska käka nu. Då kan man behöva ta en off-diskussion om vad man faktiskt behöver. Jag behöver äta nu. Är ni med? Någorlunda. Och soldater kan hålla efter varandra. Om någon börjar sänka chefen så kan de andra soldaterna bara, men för fan Jansson, käften med det. Du ska hålla käften, du har lovat att hålla käften. Vilket i sin tur kan stötta chefen jättemycket. Och någon bara, ja men chefen, jag tycker att vi ska, Jansson, passa det. Viktigt att chefen är så pass mycket chef att den inte ens behöver säga till. De andra soldaterna är fullt på det klara med att nej men, fan, men folk ska inte bete sig så här. Och det är inarbetade i gruppen att det behövs inte. Så man kan hålla efter hur man... Och man kan lajva precis hur fan man vill. Man behöver inte göra så här. Alltså. Man kan lajva hur som helst. Gott. Fan, då börjar vi bråttom. Hur kan andra stötta chefsrollen? Jo, håll chefen informerad om var du är och vad du gör. Jag går på dass, jag går och käkar, jag går och diskar. Chefen vet vad han lär. Se till att chefen är varm, torr och mätt. Så gör chefen detsamma för dig. Jättebra. Ge underchefer breda, odefinierade uppgifter och låt dem lösa dem på egen hand. Kallas uppdragsmetodik. Det är en helt ny föreläsning. Så, då har vi 17 minuter innan vi ska vara avvecklade. Nu kommer vi ta lite problemdiskussioner. Lite längre. En gruppmedlem är mycket mer kunnig och erfaren inom ett kunskapsområde, vare sig det är närstrid, ledarskap, fotvård, matlagning eller vad som helst. Och ifrågasätter ofta dina beslut om hur det här ska göras. Inlag. Hur kan detta hanteras? Är det gruppmedlem, kan det off och... Ja, off. Okay. Ja, eller så här, ifrågasätter vare sig det är off eller in. Spelar egentligen ingen roll. Klara, färdiga, diskutera. Jag tänker att det är bra om man hinner göra det. Situationen så pratar jag. Ja men chefen ger något och någon hela tiden. Ja, och det är mycket smakare om vi är inför de underliga. Och det känner jag att jag bedömer mig personligen. Det kanske man borde göra. Så ska bara jag ha det. Ja, men jag förstår att du har massa bra idéer. Kan vi inte ställa oss på linjen nu? Måste vi ha en Jag tänker, vad är målet med
men annars måste man kunna använda för tydliga liksom, man får förslag. Precis som man sa innan, man får förstå också för den kunskapen. Så han ska kunna spela istället. Hur kommer vi säga att det ska bli bra? Jag tycker också att det beror på hur man alltså, man bör prata inom gruppen innan för vad man vill ha ut av innan. Så är målet med Light att vi ska vinna alla slider eller är målet med Light att vi ska få intressanta ämnen och spel. Alltså det kan ju helt gruppen inte tar som fråga. Då kan de andra hjälpa till att omformulera ja, så som vi är överens om det. Och det här är ju som gör just det. Ta det inför gruppen och bara, men det här är fel. Och då är en bra sak att ha en markering att visst du kan komma med förslag så att det är jag som bestämmer. Och då kanske man gruppen kan spela med sig om men att säga visst du kan spela med åsikt eller fler som stämmer. Så, vi tar rätt bättre diskussion där. Och det här är ju då en person som inte har varit på den här föreläsningen. Som inte riktigt vet hur man gör det här på ett snyggt sätt. Det händer ofta. Faktiskt. Väldigt ofta. Och ni, vad tänker ni? Börjar vi här? Stannans grupp. Sen ska man gå igenom det i huvudet. Nej, just att om man tar så här, i första hand, är det gör personen det här in-game, så tar man personen upp och säger hej, det här är ett problem. Kan du istället ställa frågor? Med den här kunskapen. Och i så här, om det inte funkar, prata med andra gruppmedlemmar så att de kan spela upp en med, som chef mer. Och som du sa där, håll käft Jonsson. Ja, ja. Mm. Yes, gruppen här uppe. Det var ungefär samma sak. Och kan nästan vara nödvändigt att ta det off, känner jag, när det blir såna här saker. Men att använda den personen som rådgivare kan vara en lösning. Så förekomma snarare än att förekomma. Ställ frågan först innan hen gör det. Alternativt, håll folk upptagna kan vara effektivt. Ja, du verkar veta en del om det här. Ta X, Y och Z och gå bort och lös det här problemet. Hej man. Hallå. Vad är det här? Också kommunikation. Och lös problemet innan det uppstår. Så där, ta det off om det behövs, ta det in. Skrik inte, säg bara till att nej, jag kan mer än det här än du. Och så får man spela på det. Ni tänker jättebra saker allihopa. Om man kan se det här problemet redan innan livet, så är det så att på live har man ju en helt annan möjlighet än i verkligheten att faktiskt förbereda sig inför livet. Man kan göra så att man ber den här personen att utbilda en. Om det fram till exempel är stridsledning det handlar om. Eller hur man strider i grupp. Så kan man ju försöka få personen att dela med sig av sin kunskap. Det kan bli problem för att då får man en lärarroll. Att den här personen redan liksom har cementerat sin uppfattning om att den alltid vet mer än den själv. Det kan bli problem men det kan också funka bra. Med att prata om det innan. Eller i värsta fall när det händer. Eller strax därefter. Behöver nästan att göra det var något mer fiktigt jag tänkte. Jag vill ha bort. Ja. Men, ja. Men jag tyckte det var bra som du sa att säga till gruppen ge mig förslag och så bestämmer jag när jag har tänkt ut. Mm, det var finurligt. Ja. Jag tyckte också om det här att ta personen, se till att den är borta och gör någonting annat. Problemet kan ju vara om det till exempel, det är framför allt vad gäller
strid på att pysslat med reenactment-strid eller någonting som tycker att de är jätteduktiga men som kör över andra. Att de vill gärna vara med när det ska slåss. Om man sätter dem på disktjänst varenda gång det ska slåss så får de inget roligt varje. Och då faller lite av det här med att se till att gruppen har roligt. Men jag tycker att det är en alldeles lysande lösning på problemet. En tanke vi sa där var att en lösning skulle vara bra off. Egentligen inte alltid behöver vara bra in. Nej. Absolut, absolut. Precis. Gruppen måste ju inte göra perfekt hela tiden. Så jag personligen tycker mycket om simulationism och lite gamism. Jag tycker om när gruppen är effektiv och fungerar. Men inte på bekostnad av att folk mår dåligt. Eller folk tycker att det är tråkigt. Eller folk, det blir liksom jobbigt att lajma tillsammans ofta. Att folk inte kan hantera varandra. Mm. Så, fråga nummer två. Du känner att du inte passar in i normer av hur en chef borde vara. Röst, fysisk storlek, hårlängd, känslighet, motsvarande. Detta minskar ditt självförtroende. Som en liten anekdot kan jag då säga att det här med att ha långt hår i Försvarsmakten idag. Det är mycket mer okej än vad det har varit. Men ni anar inte hur många överstelöjtnanter, löjtnanter, kaptener och sånt som har kommenterat och tyckt att när ska du klippa det? För det kommer faktiskt. Klara, färdiga, diskutera. Det kommer bli en lite kortare diskussion nu för Varje gång jag kom så hade vi de på torden. Så, vi bryter där. Då tar vi lite kort vad ni har kommit fram till. Ja, kort och gott. Fake it till you make it. Man kan ju alltid låtsas att man är bra självförtroende. Till en viss del. Ja. Sen så får vi köra på gruppen att spela. Då tar vi mitten. Vi snackar väl om typ exakt samma sak. Fake we make it. Pratas om att man har liksom och att ta med inte försöka låtsas som att man inte är kort utan så här, men det är en del av ett karaktär. Jag är kort men jag vet vad vi ska göra. Alltså, man, och alla vet att hon vet trots att hon är 1,43 lång. Ja. André? Till exempel om man är liten, se åt alla och sätta sig ner när man får en genomgång. Absolut, absolut. Lysande, ja, verkligen. Ha en stor och stark person bakom ryggen. Eller, ni kan sitta ner. Alltså, jättebra, det har jag faktiskt inte tänkt på själv. Klockrent, ja. Stark person bakom sig. Mm. Eller någon som ser liksom mycket ut eller något annat. Ja. Ni här borta. Ja, det, vi var inne på det också, med att vi har någon som ser mer ut som normen för hur en chef ska se ut. Bredvid sig som sekund eller adjutant som kan rytta ifrån om det behövs och sen går man in själv. Och, ja. Och då är det viktigt att de personerna backar upp den som egentligen ledarskapet så att inte, så de inte vänder sig till personen som inte har makten. Nej, precis. Jag har sett en alldeles lysande lösning på det här. Faktiskt inte som en chefsroll egentligen utan på något litet granlandsläge där en person är liksom fixaren för alla massa rekryter. Det är en person som är erfaren soldat som är liksom fixaren som så här, kränger lite stulna grejer och sånt där. Han har med sig en riktigt, riktigt stor och biffig person som är lite lätt alltså funktionshandikappad efterbliven. Men som är jättestark. Som inte
har någon annan funktion än att vara lite dum i huvudet och slå den blir pekad på. Alltså som just förstärkning av den här personen. Det var inte i det syftet alls. Men det är en lysande skäl till varför den här personen, den här stora, häftiga personen, inte kanske är chef. För att den är lite knäpp. Det kan vara ett problem. Som du sa, att prata om det innan, absolut. Men det kan också vara så att man inte vågar prata med hela gruppen om det här. Det kan vara ett problem. Det man kan göra då är att man hittar några personer som man kan hålla förtroende för. Att, kan inte ni hjälpa mig att backa upp mig som fan? Se till att liksom alltid bekräfta det jag säger. Bara, när jag ger order, bara, jajamän, vi drar iväg direkt. Och liksom så här, ge chefen energi. För då kan man få dem att dra med resten av alla. Man visar att så här gör alla. Och framförallt de här personerna som är extra häftiga i gruppen. De hjälper ju liksom till att skyffla med sig folk. Förberedare. Och fake it till you make it. Men jag kan ju säga som yrkesmilitär. Man blir aldrig helt självsäker. Aldrig någonsin. Det är alltid lite nervöst att stå inför folk och prata. Varenda. Så. Fler kommentarer. Ni, bra. Så, då kommer en liten snabb slutpunkt här när jag kommer till sammanfattningen. Bra chef är en off-egenskap. Alla kan spela en dålig chef. Jag har sett jättemånga människor på live som, nej men jag tänkte spela en riktigt usel chef. För det tänkte jag bli jätteroligt på live. Problemet är att det är inte alltid så att det blir så jävla roligt att ha en dålig chef på livet. Det kan vara jätteroligt. Absolut, man kan lajva precis hur fan man vill. Man kan lajva att man har en chef som tar livet av sig, försvinner eller men vad som helst. Men vad som funkar beror väldigt mycket på vad livet vill ha och vilka egenskaper man spelar sämst på. För att spela bara generellt skitsämst på allt. Det är inget bra. Det blir ju ganska tråkigt då faktiskt. Det blir ett icke-ledarskap när truppen tappar förtroendet för befälet. Att nej men, det händer ingenting. Eller så, vad vi än gör så blir det fel. Det kan vara jättekul men det kan också bli jättetråkigt. Jag vill att om man ska spela en dålig chef. Så vill man, jag vill att man ska göra en distinktion. Eller att är man en dålig chef eller en besvärlig chef. För det finns en ganska stor skillnad däremellan. Att en person som är dålig på att göra sitt jobb. Exempelvis, hur många har jag sett Band of Brothers? Några stycken. Det finns i alla fall en chef där som är notorisk, en plutonchef som är fullständigt värdelös på att läsa kartan. Han är liksom, alltså, han tappar bort sig på övningsfältet, precis bredvid basen. Och är liksom helt lost. Och, men som i övrigt är en ganska okej chef. Men att folk bara, fan nu igen. Nej, vi ska höger här. Och liksom misslyckas med. Han är dålig på en sak. Vilket är i allra högsta grad påverkande för hans tjänstutövning. Men det är inte en chef som är dålig på allt. Vilket gör att det blir en intressant karaktär. Att man ska välja vad man är dålig på. Sen kan det också vara så att man är skitbesvärlig. Att man är petimeter noggrann. Att man fokuserar extremt mycket på liksom det visuella hos truppen, att alla ska vara snygga prydiga hela tiden. Man kan vara dålig, alltså ett dåligt föredöme vad gäller alkohol eller sexualvanor eller klädsel eller vad som helst. Men man ska inte vara dålig på allt. Det är det jag vill komma fram till. Är man dålig på allt så blir det en väldigt platt karaktär. Och icke-ledarskap skapar sällan spel om man inte har väldigt drivna och entusiastiska gruppmedlemmar som tar initiativ själva. Och då måste folk vara förberedda på det. Det funkar inte att ha en militärgrupp och sen bara, nu försvann chefen på egna intriger. Hoppa över nu. Det funkar inte. Och dåligt inledarskap måste kommuniceras med gruppen. För att gruppen ska vara beredda och kompensera för det här. Frågor. Men då kommer vi till sammanfattning.
Sammanfattningsvis. Förtroende. Skapa och bibehåll förtroende. Allting räknas. Vad är det som driver en grupp? Vad är det som får en människa att följa en chef eller en ledare? Hur säger du emot någon utan att sänka deras status? Och se till att stötta chefen både off och in, före, under och efter livet. Slut. Frågor? Inga frågor. Och vi har 15 sekunder till godo. Då så, föreläsning slut. Jag hoppas ni hade trevligt. Ja. Lite kort, ifall ni inte behöver springa iväg. Vad känner ni att ni tar med er härifrån? Pepp. Verktyg. Verktyg. Finns det något som har varit så här, det där har jag inte tänkt på förut? Alltså jag har alltid känt att jag är så här, att jag är lite för lite, lite för typ kort, lite för tjejig för att lajva befäl. Och sen så blev jag tillfrågad att vara befäl på krigsjärka i sommar. Och nu känner jag att men nu har jag åtminstone lite mer verktyg och lite mer pepp och lite mer tekniker för att få det att gå ihop. Härligt. Det är skönt. Härligt. Jag tror att jag tar med just det här med korta, koncisa kommandon. Något väldigt konkret för att spela en bättre ledare. Det är för att jag hade en rent sagt askass erfarenhet av ledarroll. Alltså som jag själv spelade för att vi hade inte tid att förbereda. Och liksom gruppen var uppbyggd att vi skulle ha ett ganska... Det här var sista sånt typen ledarskapen som var mest förberedelser. Utvecklande ledarskap. Ja, tack. Och det hade inte vi hunnit förbereda. Och så blev det att vi inte hade tid att förbereda gruppens dynamik. Så vi hade inte det uppbyggt. Vi hade en grundstruktur, vi också stod över vem och så. Men vi hade inte jobbat fram hur skulle vi få det faktiskt till det praktiska. Så det har mycket jag kommer att ta med mig till framtiden. Att mer konkreta saker att göra på livet för att få det bättre. Mm. Alltså om man förstår hur det är att spela chef så blir man också bättre på att spela soldat. Spela chef. Mm. Så tänker jag på det här med inte skrika men i order. Bara, det har man ju på sätt vis tänkt på men inte formulerat fullt ut. Att säga, men man ligger så mycket i hur man kommunicerar lugn men auktoritet. Det är det här att jag som chef inte behöver kunna allt. Mm. Jag kan delegera uppgifter till de som kan det bättre än mig. Jajamän. Skitviktigt. Jag har varit den chefen som alltid går vilse. Ja. Och då är det ju fantastiskt att man kan hitta att den här personen kan navigera bra. Du tar täten. Ta kartan och kompassen. Han har en fantastisk ställ för träden. Ja, men det är... Bra, då tänker jag inte hålla kvar det här längre, utan fortsätt springa iväg och ha så roligt. Tack så mycket. Jag har klart som inte fick med mig penna papper.